Det är fredag och då är det dags för ett nytt avsnitt av 3S. Med mig är Martin Nilsson som är Travrondens spels representant denna vecka. Hur är läget, Martin? Jo, men tack Rickard, alldeles utmärkt. Och ja, rolig omgång här på Axevalla. Det är en sån här helg man ser fram emot på somrarna. Så ja, taggad. Vad är det som gör den här omgången speciell? Är det några särskilda lopp som du ser särskilt mycket fram emot? Ja, där väl. Ska man se till hela helgen så är det ju Storchampionatet förstås. Men jag tycker det är många spelvärda lopp i omgången. Och så, ja, det långa upploppet här på Axevalla tjatas det ju mycket om. Men ja, det har blivit bra utdelningar också den här omgången, vet du, de senaste åren. Och ja, spelvänligt känns det på förhand tycker jag. Så jackpot är ju också, så jag ser fram emot det här. Hur vet du ungefär vad det kommer att kunna landa på för om man blir ensam vinnare på lördag? Oj, ja, nu sätter du mig på kanten där faktiskt. Men det finns ju rejält med extra miljoner i potten här i alla fall. Så ja, det finns en hel del att hämta ut där i alla fall. Då ska vi försöka göra vårt bästa för att hjälpa spelarna att hitta rätt till spiken, skrällen och chas. Och vi börjar som vanligt med spiken. I den andra avdelningen, det är där som Travrondens spel har valt att lägga spiken. Den är faktiskt bara på 14% nummer 1, Sunettan Palema. Det är en lite modig spik där. Varför är den bästa spiken tycker du, Martin? Ja, det var väldigt roligt här. Och när vi hade möte i tipsgruppen tidigt i veckan så vi var faktiskt väldigt överens om den här. Att, ja, med tanke på hur vi tror att loppet kan bli kört så känns det här som en riktigt rolig spikidé här och till procenten också som du säger. Vi kan titta på senaste segern här som Sunettan Palema tar. Det är i april här för Hans Grebas då på Axevalla. Ja, kör fram i döden, så är lite drygt varvet kvar och vinner enkelt. Efter det blev Sunettan Palema sjuk. Hans Grebas ställde siktet mot Storchampionatet. Så körde några försiktiga uppbyggande lopp här med hästen. Och ja, var ju tänkt att den skulle vara med på söndag här då istället. Men ja, det blev inte som man hade tänkt sig i kvalet. Galopp i starten där för Sunettan Palema som var lite väl pigg då. Men formen ska ju vara toppad till den här helgen och förutsättningarna ser väldigt intressanta här med innerspår och dessutom Ulf Olsson upp i vagnen. Kan säga det dessutom, jag pratade med Hans Grebas här tidigare i veckan. Man ryckte ju skorna här då till kvalet till Storchampionatet. Grebas säger att galoppen berodde inte på det utan han tyckte att hon kändes hur fin som helst i värmningar och provstarter där, så han tror att det här ska göra bra effekt på hästen. Och Krebas tror också själv att det här är den bästa av hans två hästar i loppet. Den bästa möjligheten. Spännande. Det är ganska jämnt fördelat. Ingen som sticker ut egentligen. Den som har fått mest procent i nuläget är ju Kaktus, Örjan Kihlström. Kan den bli det största hotet i sådana fall, tror du? Ja, det är möjligt. Jag tycker det, i ett sånt här lopp som är så pass rundspelat, som du säger här, Kaktus är på 17%. Då tycker jag det är jätteroligt när man har en sån här idé och kan ta ställning för. Det är väldigt många som kan vara med och hota här, men det måste stämma väldigt mycket för. Ja, det måste bli rätt kört i så fall för de hästarna. Här tycker vi oss kunna se att Sunettan Palema har väldigt bra chans på ledningen. Därifrån är hon hästen att slå och det är väl mycket möjligt att hon trendar upp lite grann i procent här inför spelstopp. Men hon känns väldigt rolig som det ser ut. Det är bra det. Jag tror att många av de som spelar kommer att ha ganska många streck i det här loppet när det är så jämnt fördelat på procenten. Så att då komma med en spik är ju extra starkt. Vi nöjer oss med de tipsen där och går vidare till nästa avdelning. Efter en så fin spik så är det klart att man vill att det ska skrälla till ordentligt i andra avdelningar. En av loppen som Travrondens spel tycker är skrällvänligt. Det är V756. Varför kommer du skrälla här, Martin? Ja, tittar man lite på förutsättningarna här då för de mer betrodda så tycker jag att ja, men det ser lite lurigt ut. Favorit just nu då, nummer 12, Armor Us. Vi kan titta på senaste insatsen här. Det är Halmstad i ett amatörlopp. Håkan B. Johansson kör här i ljusa färger, utvändigt ledaren i sista sväng och vinner enkelt. Det är 1:12 på klockan här sista varvet. Och, ja, tränare Jerry Reardon, han gillar ju den här fyraåringen skarpt. Verkar vara under utveckling och så, men ja, det här med favoritskap från spår 12, det tycker jag är väldigt känsligt. Då får det inte strula mycket. Och det kan man ju nästan räkna ut en sån här gång att den kommer att hamna bland de sista Armor Us. Det finns stor risk att det blir jobb utan rygg i det här loppet eller att det blir trafikproblem med lite sämre ryggar här. Kanske måste ut i väldigt vida spår här under sista varvet.
Ja, så det ska, man ska vara väldigt bra om man ska vinna sådana här lopp, tycker jag, från spår 12. Tittar man dessutom då på andra handaren här då, som är nummer 1, Cab Lane. Det ser ju ganska roligt ut med många ändringar och så där från stall Timon Örmos. Det blir jänkarvagn, barfota, stängt huvudlag, hela kittet där. Men där är det inte alls säkert att Cab Lane kommer till ledningen heller, som är lite av favoritposition för hästen. Den har ju varit ute i unghästlopp och så gått i ledningen. Så jag tycker att när det är ovisst här med positionerna på de som är mest betrodda, då tycker jag att det ser lurigt ut. Och det finns många V75 härdade hästar med här om man tittar lite längre ner i sträcklistan. Finns det en tanke kanske att ha med till och med allihop? Eller jag ser en del intressanta namn som har väldigt låga procent, som Tangle Face, Ingo, Franklin Face och så vidare. Kan det hända att man ska ha med allihopa? Ja, men börjar man gardera på, det är väl som du säger, då finns det ganska många som är intressanta och som det skulle kunna klaffa för. En sån som 3 Bear Time också här har fått några lopp i kroppen nu, går en Kilström från bra läge, kan säkert få en fin resa den här gången. Så ja, speciellt då när man spekulerar i sämre scenarion här för de betrodda, då jag kommer nog ta med många på min kupong här. Det var också extra härligt att efter sjätte avdelningen då, inför den avslutande avdelningen, precis har fått in en skräll, och då är man riktigt spänning på den sista avdelningen. Vi går vidare till det vi kallar för chas. Och då kommer vi alltså till den sjunde avdelningen där vi ska chasa bort en häst som har fått lite för många procent, tycker travrondens spel. Och det är nummer 7, Hammer Scott. Hur kommer det sig? Ja, vi blev förvånade här i tipsgruppen när den var på så här många procent under veckan. Ja, när jag tittar på morgonkvisten här, då var den till och med jämspelad här med Sherlock Viking. Och ja, jag tror inte att han är favorit på lördag med tanke på de förutsättningar som är. Vi kan titta på starten senast här. Hammer Scott är ute i ett V86-lopp. Han sitter i rygg här på Björn Goop som vinner loppet med Inspektor. Men ska man försöka titta då på hur det här loppet blir kört nu på lördag, så det ser ut som ganska tråkiga förutsättningar, tycker jag, för Hammer Scott. Det är alltså ett sjunde spår här över kort distans. Det kommer att köras en hel del invändigt i starten. Det kan bli en vid första sväng för Hammer Scott, och det är en överhängande risk att den position som finns kvar sen för honom, det är utvändigt ledaren. Vi tror inte att de som har varit med och kört där framme är så sugna på att släppa ner honom gratis där över kort distans och så här. Ja, som det mest troliga scenariot där, det som döden, så känns han inte het för vår del. Vi tycker att det finns roligare bud i det här loppet. Det låter jättebra det. Då har vi lite koll på denna V75-omgång. Hur gör man bäst för att följa senaste nytt och så vidare på lördagen, Martin? Ja, senaste nytt på lördagen här, då sitter jag och rattar live-rapporteringen här på Travrondens spel cirka från klockan 13 där. Vi har ju bra form i tipsgruppen. Rickard som körde förra veckan, han satte samtliga systemförslag faktiskt som lämnades där i live-rapporteringen. Så ja, det kan löna sig verkligen att följa med där. Sen så vet jag även att vi kör lite extra den här trippelhelgen. Det blir livesändning på Facebook, blir det faktiskt alla 3 dagar här. Fredag, lördag, söndag från Axevalla. Jag har fått tiderna här. Det är fredag klockan 16, lördag från 13.30 och söndag från 11.45. Ja, så där kommer det att vara live-tv och med lite intervjuer och tips. Så kan man följa med där också. Då ser vi fram emot en fullspäckad travhelg från Axevalla. Mycket info och mycket intressanta program som vi sänder härifrån. Så att alla ni som spelar och alla ni som har tittat, lycka till i helgen, så ses vi snart igen. Ha det fint. Lycka till från oss.